Right, we got some Loppis Fynd over here. You fucking ready for this, motherfuckers? Vi kör då ett PC-spel, Reloaded, fastnar för covern. Det är någonting, jag känner igen det, jag har inte spelat det. Men det är någonting med det, skitfett. 19 spänn, ja, ta den, bom. Vi har Kenny Starfighter, DVD. Och detta är då tecknade, eller tecknade, vad fan säger jag. Men detta är serien i alla fall från SVTs klassiska program. Fruktansvärt bra och jävligt coolt att hitta faktiskt. Kenny Starfighter. Sen har vi Minecraft, Xbox 360 Edition. De ska man alltid plocka upp så man kan sälja dem för ungefär en, ja, 100-200 om du har tur. Så det är nice, de ska man inte blocka. Batman Arkham Asylum till 360. Den här covern är ju, ja, den är jävligt snygg alltså. Verkligen en av mina favoritcovers faktiskt. Jävligt snygg, och den här plockar jag för att resälla. Vi har en Teenage Mutant Ninja Fucking Turtle, Den Ultimata Uppgörelsen DVD, den här 2012-serien, right? Ja, 2012 exakt. Skitfett, vi får se vad som händer med den. Sen har vi lite Pokémon-filmer här. Pokémon Forever, fjärde filmen på svenska, resell på den. Har den i samlingen. Sen har vi då den här Zorark, 6/7 kanske, jag kommer fan inte ihåg längre. Men har också sen innan. Men de ska alltid plocka Pokémon överlag, ska man ju alltid plocka såklart. Alltså alla de här är resell faktiskt. Så är ni intresserade så får ni hojta. Sen har vi Beyblade volym 1. Den här är lite så här sought after. Jag går ju, jag försöker ju komplettera alla. Den har jag sen innan, men den här är lite eftertraktad som sagt. Så att ja, resell på den. Sen har vi Mupparna i rymden. DVD gav en 5 för denna. Så att vi får se vad som händer med den. Men det är också sån resell, tänkte jag. Vi får se vad som händer som sagt. Ingen aning värde, men förhoppningsvis kan vi få tillbaka 5 i alla fall. Sen här har vi någonting jävligt coolt. Eller jävligt coolt. Men 10 PC Games, Collector's Box, Lego. Och jävligt, jävligt fin låda. Det är en metalllåda och 30 spänn. Jag tyckte det, alltså den fångar mitt öga. Jag bara, damn, den här, jag har ingen aning om värde som sagt. Men vi får se vad den landar på. Men allting är komplett och med. Och här är då alla spelen i såna här covers. Men jävligt fet låda. Så min förhoppning är ju att få en, i alla fall en 100 för den. Och gärna uppåt såklart. Vi får se var den landar. Skitfett. Så då har vi den lilla rundan. En nice liten loppisrunda helt enkelt. Och även, jo, loppisrunda är detta bara faktiskt, vilket är rätt fett. Så att, nice. All right, mina damer och herrar, vi har ett fruktansvärt bra fynd här. Marketplace, där var en som sålde 2 PS3 och en svart och en röd. Och jag har varit på jakt efter en röd och en blå väldigt länge. Och den här röda, den är lite svårare att få tag på än den blåa. Så att, damn. Så att jag frågar, vad vill du ha för den röda bara plus kontroll? Och då sa han 400. Och då tänkte jag in my head liksom, damn, det är en skitbra deal. Det är taget. Men så håller man sig lite kall och man bara, okej, okay, men om du slänger med en blå kontroll plus Call of Duty Black Ops 2 för 400, då har vi en deal. Låter det bra? Och han tackade ja till det. Så att allt detta här nu som ni ser, vi har alltså 2 DualShock-kontroller. Och den är jävligt fint skick. Ni ser paintjobben riktigt, riktigt snygg. Inga problem med den. Och sen även då en blå. Och de här kan gå på 200-250 spänn stycket liksom, i de här färgerna. Den här kommer jag behålla. Den här kommer jag sälja, för jag har en blå sen innan. Så är ni sugna, får ni kolla på min Tradera. Och sen då Black Ops 2. Det här säljs oftast för mellan 50 och 100 spänn kan du få för ett Black Ops. Så tänkte jag liksom, så får jag pengarna tillbaka på ungefär det här. Skit nice deal. Och jag är så jävla glad. Alltså shit vad nice det här är. Gud vad fin den är. Alltså vilken jävla färg. Och alltså jag älskar ju PS3-en. 400 spänn. Kan ni fatta det? Vilken jävla deal. Alltså bara kolla på den. The paint job is fucking amazing, mate. Ja, den är så snygg. Så att nej, skitnöjd. Och äntligen har jag en röd PlayStation 3 Slim in the collection. Så nu ska vi bara jaga den blåa. Sen är jag väl, färdig är man väl aldrig. Men det är de som jag har varit på jakt efter. Vi har dem snyggt i hyllan. Svart, vit, silver, röd, blå. Kommer se skitfett ut en vacker dag i en stor spelhylla. Så att nej, skitnöjd. God damn. All right, då är det dags för lite mer gott eller gott. Men inne på en second hand butik. Och alltså jag blev helt tagen, för att detta var ganska sent på dagen. De stängde om typ en timme och allt detta var kvar, vilket var helt sjukt. Jag kollade först spelsektionen, där var ingenting. Och jag bara, fuck! Sen gick jag över till DVD/Blu-ray-sektionen. Oh damn, vi rullar in i det
direkt. Vi börjar ganska nice med den snövit och de sju dvärgarna Blu-ray. Jag håller på att samla ihop alla Disney-filmer på Blu-ray. Och den här hade jag inte. Detta är ju den första Disney-filmen och nummer ett och det där. Ja, oh, fan. Och den är sealed! 20 spänn gav jag för denna. Alltså, fattar ni? 20 spänn sealed. Alltså, what? Tack som tusan. Så att, skit nice. Vi fortsätter med Disney-tema. Kolla den här. Alltså, är inte den här... Jo, det... alltså, den är ju så jävla snygg, alltså. Pinocchio 70 års jubileumsutgåva. Och vet ni vad? That motherfucker sealed. Alltså, shit. Med slipcovern och allting som gör så mycket. Och detta är nummer två. Så då har vi ettan, tvåan. Alltså, skojar du? 20 fucking spänn, dude. Ja, oh, jag är så jäkla glad, alltså. Det händer inte, va? Alltså, skojar du? Och sen har vi även lite mer Disney. Den här hade jag sedan innan. Dock, som ni ser, detta är då med slipcover. Och jag tänker att jag byter ut min mot den här, faktiskt. För att jag har inte slippen, liksom. Jag är ju svag för the slipcovers. Det ser riktigt snyggt ut, helt enkelt. Så att skitnice. Samma sak där, 20 spänn. Alltså, skitnöjd, verkligen. Skojar du med mitt liv? Kolla. Tre Disneys. Alltså, wow. Vi fortsätter. Vi har Ice Age 1, 2 och 3 i en snygg box. Jag sålde faktiskt ettan till fyran i en bundle. Och då fick jag ändå 79 plus frakt, liksom. Så att det tyckte jag var bra. Så att för en 20 absolut värt att plocka upp, alltså. Kan väl få i alla fall en 50 spänn. Det är ju inga jättepengar i de här filmerna, tyvärr. Men när det är liksom en box eller när man får lite mer filmer i ett, så oftast vill folk ha dem då, liksom. För då får man mycket i ett, liksom. Men snygg boxen då, alltså. Riktigt nice. Sen den här var jag lite chockad över att se. The Smurfs and the Magic Flute Blu-ray. Alltså, what the hell, dude? 20 spänn. Det här är en sån chansning. Jag har ingen aning vad den kommer att gå på. Kanske en 50-lapp i alla fall. Ingen aning. Men skitcool att hitta på Blu-ray, alltså. Smurfarna, liksom. Kom igen. Och det är liksom old school, den här tecknade, liksom. Skitcool. Och nu kommer vi över till lite andra roligare grejer som är rätt intressant. För att förra gången när jag hälsade på min bror Alex, andra halvan av Nörderiet, så pratade han om att han skulle börja samla lite boxar. Han diggar boxar för att då får du så mycket i ett, liksom, så slipper du ha så många filmer i hyllan, liksom. Så snygg box istället. Och vad hittar jag? Jo, jag hittar tre boxar. Är vi redo? Klart vi är. Tryck på like, here we go. Mina damer och herrar, vi börjar superfint med Men in Black 1 och 2 box sealed. Och den här kostar 25 spänn. Det är så taget. Alltså, jag, den här vet jag faktiskt inte om jag kan passa till Alex. Vilket, sorry bro, men fuck, alltså, skojar du? Jag har faktiskt varit på länge, varit på jakt efter Men in Black 1 och 2 på Blu-ray överlag. Och har dem så här i en fin fin box och den är sealed. God. Alltså, den kan man inte passa på. Skitsnygg och jävligt coolt find. Alltså, riktigt, riktigt snygg. Åh, oh, vilka filmer också. Vi kör vidare här. Och här har vi då Jurassic Park Ultimate Trilogy. Också en jävligt, jävligt fin box. Den här kostade 20 spänn. Det är så taget. Det är så taget. Och den här boxen var jävligt fin, faktiskt. Jag ska visa er här. Så den här blir också lite så här, kanske svårt att passa på. Men vill Alex ha den tillräckligt mycket och han har något roligt att byta med. Så absolut. Men alltså, gud vad jag är svag för fina boxar. Kolla det här. Alltså, skojar du med mitt liv eller? Åh, sånt här går man igång på. Det gör man verkligen. Så har vi Blu-ray och DVD-skivorna. Allting i superfint skick, liksom. Det är så snyggt. Åh, vad snyggt det är. Skitglad att jag hittade detta, alltså, shit. Ändå sjukt att ingen har plockat det. Alla känner ju till de här filmerna. Det är liksom, det är såna heavy hitters, liksom. Så har man ändå inte tagit det. Men jag är tacksam för att då fick jag en jävligt nice deal. Och sen har vi sista boxen, The Lord of the Rings. Skitfin också den här boxen. Aldrig sett den här versionen. Blu-ray då, riktigt fet. Den här payar vi 45 spänn för. Men med tanke på vad vi fick för allt annat, det är helt okej. Det gör mig ingenting. Alltså, här, de här filmerna är ju gold, alltså. Fortfarande sett dem. Jävligt fint. Och så kommer då alla filmerna in the box, liksom. Aj, skitfett. Här är mycket, mycket goodness. Och alltså, skojar du? Va? Så här har vi då dagens find. Det är alltid kul när man kommer in i en second hand butik och man bara, alltså, det spelar ingen roll om du är tidig eller sen. Där finns alltid någonting. Det är faktiskt väldigt sällan man kommer ut ifrån en sån och inte köper något. Vilket är kul. Så att, nej, riktigt, riktigt nöjd med den här rundan. Och jag är skitnöjd, verkligen. Så ja, yeah. Vi rullar väl in på nästa smått och gott direkt. All right, ännu ett loppisfynd. Here we go. Oh god damn, här är så jävla mycket. Detta är skitfett. Nu ska vi se så vi har rätt. Vänta lite här, vänta. Vi gör så. All right, allt detta nu här. Två stycken Guitar Hero-gitarrer helt enkelt. Plus då två kontroller och lite spel. Allt detta 350, skitbra deal. Så here we go. En manual
fuck den. A Way Out, skitfett. Josef Fares andra spel, och damn vad jag ser fram emot detta. Detta har jag faktiskt varit på jakt efter. Så skitfett att hitta den i en sån här nice deal. Så där har vi den. Vi har då Metal Gear, The Phantom Pain, Day One Edition. Lite fett. Det blir nog en resell på den, skitcool titeln då. Need for Speed Carbon, de här ska man plocka. Fick sålt en sånt här för 79 plus frakt, så att, det är ändå nice. Jävligt bra spel också, Need for Speed Carbon resell på den. Vi har Forza Motorsport 3 och Alan Wake Double Pack. Jag säger tyvärr dock att det är en sån här digital kod, vilket suger, för vad fan, de kunde varit schyssta och ja, tagit med alla spelen, eller båda spelen. Men skitsamma, det blir en Forza 3 resell på denna. Ändå cool, jag tänker som samlare, det är nog lite fräckt faktiskt att ha denna om man nu är Forza-tokig. Kanske behåller den. Sen har vi Hours of Victory, aldrig sett faktiskt. Ingen aning om det är en sån här hidden gem. Probably not. Men alltså, vad fan, jag plockade det bästa som man hade liksom. Guitar Hero 2, resell. Guitar Hero, plocka upp dem till 360 och PS3, så har ni en nice liten deal där. Guitar Hero World Tour, som ni ser, fruktansvärt dåligt case, men den byter vi ut snabbt och enkelt. Allting var komplett och fint skick, även stickers, vilket är fett, men fodralet har ju sett bättre dagar, men damn. Och sen då som sagt, två stycken Xbox 360-kontroller. De är lite så här småskitiga, men de putsar vi av, så blir de nice, så har vi lite pengar tillbaka på de här då. Riktigt nice ändå. Plocka alltid upp era kontroller om de är hyfsat bra skick liksom. Sen har vi då Guitar Hero som sagt. Vi får se vad de landar på. Alex har ju fått sålt en sån här för 800 spänn. Så att det här är nog inga sådana kanske eftertraktade på det viset. Men där ligger ändå lite pengar i dem, 100%. Så allt detta 350, skit nice deal. All right, sen har vi en Ash Ketchum, skitmintig. Alltså ser ni på skicket på den här? Den här är galen. Jag menar, den är ändå liksom alltså från där, 98 liksom. Fint skick, 20 spänn taget. Den är ju värd upp mot en 200 i alla fall, så att skitcool. Sen har vi även en Fallout keychain, inplastad, sealed, motherfucker. 5 kronor, det är också taget, skitfett, resell på den, se vad den landar på, kanske en 50, kanske en 100, man vet aldrig. Den här var jävligt trevlig alltså. Cars Racer och Rama, Racer Rama, 360, 40 kronor, hon vill ha 50 men jag prutar ner den 10, cause you know, you gotta do it. Den här är värd upp mot 200 spänn och uppåt alltså. Det här är helt sjukt, alltså bilspelen överlag, eller bilar är väldigt eftertraktade faktiskt, så att resell på denna. Den här är väldigt, väldigt fint skick, komplett och allting, så att jävligt nice. 40 spänn, flippar och får i alla fall 200 för den, garanterat. Skitcool. Sen var lite film här också, det här var 40 kronor, nej vad fan, det var 30 kronor för alla de här fyra, vilket var nice. Fick den här på köpet då. Vi har Battleship, Rihanna. Det är väl allt jag kommer ihåg från den. Jag har inte sett den, men jag kommer ihåg när trailern droppades och det var liksom Rihannas inte första film. Var det första filmen kanske som hon var liksom så här skådespelare i alla fall. Ingen aning, men skitfett, ska bli spännande att se den. Sen har vi en Will Smith I Robot här. Den här är lite så här om Alex skulle vilja ha den, för jag plockade upp den sen innan, men skitfett film och jävligt lite ovanligt på Blu-ray. Skitcool, då har vi den. Edward Norton och jag vet inte om jag har den sen innan, men plocka den. Det var liksom, ja, en 10 stycken, så fick man en på köpet liksom, så fuck it, vi kör. Sen har vi Wrath of the Titans på Blu-ray. Jävligt cool alltså. Aldrig sett den innan. Och ja, cool. Så där har vi det. Så det var dagens motherfucking loppisrunda. Jag är nöjd alltså. Skitfett. Lite till samlingen, speciellt då den, och sen är det resten resell faktiskt. Filmerna behåller jag. Ett riktigt nice runda idag. Nice.